Hej på er! Idag så ska jag visa er hur man bygger en ducktail på en bagagelucka, eller vi kan kalla det för en vinge. Det finns lite svårigheter i det här kan jag säga att göra just den här. Den största utmaningen för mig det blir att kunden vill ha det här i 2 mm. Alltså det är görtjockt. Jag ska göra det i 2 mm, men jag vet inte ens hur mina maskiner ska klara av att köra det i det här som jag har här hemma. Men jag ska göra ett försök. En ducktail, det är ju som en liten båge bara som går bak på bagageluckan. Det jag ska göra också, det är att jag har fått med 2 olika lister här i rostfritt som ska sitta bak på bakluckan. Jag måste börja med att rikta dem. För de är ju någon som har varit på och lekt med. Sen ska vi köra alla originalskruvarna där som äter detta. Det kör vi och tvättar rent. Yes, det kommer bli väldigt mycket svetsning eftersom det är stora ytor och svetsa. Det blir både på ovankanten och på undersidan. Sen ska vi göra ett par hörnen, om ni tänker att han kommer stå så. Där. Men ett annat problem som blir i detta, det är att hade jag gjort det här i 0,8 eller 1 mm plåt, så hade man bara gjort den här på kanske 2 timmar eller någonting. Nu kommer det här säkert ta en 4-5 timmar att göra, bara för att vi ska göra det i 2 mm. Det är att koffertluckan är ju, den lutar ju neråt här i mitten. Sen samtidigt så svänger den lätt neråt i början. Sen blir den rak här i mitten och sen viker den uppåt lite. Plus att hela sidan, så den här ducktailen alltså, den kommer behöva svängas rikligt i 2 mm då. Jag tror aldrig jag har gjort en ducktail i 2 mm i hela mitt liv. Men nu ska vi göra det. Här har vi formen som vingen ska ha. Ser nästan ut som en högklackad sko. Så ska den svetsas fast här. Här känner ni skadorna på listen som jag ska använda. De här ska jag rikta och det är ju stenhårt det här eftersom det är rostfritt. Men det är bara fram och knacka på dem lite. Då ska vi börja och knacka till den här. Svårigheten med den här är ju att den är ju dubbelvikt, den här. Så jag skulle behöva ha in något bakom. Och jag har tagit ett plattjärn här så jag får ett stöd att slå mot då. Så vi ser om det går. Jajamassa, funkar ju perfekt. Varför jag måste ha listen riktig här nu, för det har ju att göra med hur jag ska bygga ducktailen sen så att den här ligger helt dikt an mot själva bakluckan då. Borta. Här så är den en liten bula där. Ska se om jag kan knacka den lite försiktigt här bara.
Och så ska jag ta här nu och polera till den här listen. Det är lika bra faktiskt. Den är ju svart här i mitten, så jag förmodar att den ska målas. Jag ska göra det här nu. Det är lite märken i listen, så jag ska ta bort dem här först. Ducktailen eller ankskärten på plats, och jag har ju svetsat ofantliga mängder här nu. Jag har ju lagt, ni ser, jag har svetsat den i sektioner här nu bara för att inte bakluckan ska slå sig. Och jag har nu hållit på i cirka 7 timmar med detta. Och svårigheten har ju varit då, eftersom det här är 2 mm då. Det har varit jättesvårt, ska jag säga, att forma detta. Men nu är det snart färdigt. Nu ska jag slipa av svetsen. Jag ska köra av med den här. Och så ska jag bara titta noga så att jag inte ser några hål någonstans i svetsarna. Och sen ska jag köra lite och slipa lite, för jag har lagt en minimal svets på baksidan här nu, och det är ju bara för att jag ska slippa och behöva slipa så mycket, eftersom listen ska ligga 3 mm har jag räknat ut från ovankant, så blir det väldigt fint. Sen när detta är nerslip eller avputsat, kan man säga, då kommer ju man dra med fingret så här med lite spackel över då. Först ska man ju lägga en grund, såklart, men sen drar vi lite spackel över själva skarven bara, och sen är bakluckan färdig för att lämnas på lackering. Men jag kör på lite. Ja, här blir det inte mycket att slipa mellan vingen då, eller ducktailen, och själva original. Det är bara att dra lite minimalt med spackel här, så försvinner ju den.
Ja. Själv så diggar jag faktiskt den här lilla lappen som blev på bilen. Tycker riktigt, jag. Riktigt coolt verkligen blev det. Här har jag satt fast listen bara med en kliko ute i kanten. Men jag vill ändå visa er hur springan blir här nu. Så svetsen ligger ju precis bakom här nu. Det är därför jag menar det blir inte mycket spackling som behöver göras. Här glipar den lite nu, men det är bara för att här ska den ju dras åt med en skruv om ni ser där. Så där ska den sitta. Så där, då är den här Mopar bakluckan färdig. Den här Dodgen har ju fått sig en riktig ansiktsupplyftning nu, kan jag själv tycka. Jag har som sagt var lite spackling kvar bakom listen, men det behöver ni inte kika på. Och sen ska bakluckan lämnas på lackering. Tack snälla för att ni tittar och kommentera och gilla inlägget, och är det någonting ni vill se och ska tillverka och visa, så släng det i en kommentar så ska jag försöka få med det. Grym blev bakluckan. Verkligen grym. Kolla in, vet du. Wow, wow, wow. Hej då!